Välkomna till den femte delen. I den här så ska vi titta på någonting som kallas för Modal Windows. Och det är någonting som har kommit till i Silverlight i sin tredje version. Ett Modal Window är en typ av pop-up-fönster som dyker upp. Vi känner ju naturligtvis till pop-up-fönster från HTML-tiden. Men inom Silverlight så fungerar de här fönstren på ett lite annorlunda sätt. Man har efterliknat hur grafiska gränssnitt i vanliga operativsystem brukar fungera. Om man till exempel öppnar en dialogruta i Word till exempel, så kan man inte göra något utanför just den här dialogrutan, utan det är dialogrutan som kommer upp som är i centrum så att säga. Det kallas för ett modal window, och det är precis sådana som vi ska ta och titta på lite grann nu med hjälp av Silverlight. Så i Silverlight ska vi nu skapa oss ett sånt här så kallat modal window, alltså en pop-up som kommer upp där man måste göra någonting för att få tillbaka kontrollen över applikationen så att säga. Och det jag tänkte att vi ska titta på är ett formulär där vi ska kunna registrera oss för någonting. Och när man då trycker på registrera-knappen på det här formuläret, så ska det då dyka upp ett sånt här modal window där vi då måste acceptera ett licensvillkor eller inte, och sen så försvinner det här bort så att säga. Vi tar väl och sätter igång med det där. Starta igång Visual Studio och skapa oss ett nytt projekt. Vi kallar det här projektet för 5 modal till exempel. För att kunna ha saker i vårt projekt, i vår grid, så måste vi naturligtvis i vanlig ordning skapa oss en liten layout för det där. Vi skapar oss en row definitions. Och i den här row definition så vill vi lägga till några rader som är 40 pixlar höga. Snabbar upp det hela lite med Ctrl-C, Ctrl-V. Vi vill ha 4 stycken som är 40 höga, och sen så vill vi ha en som tar upp resten av skärmen. Sen vill vi ha ett par kolumner också. Tänker oss att vi har en kolumn som är 150 pixlar bred. Och sen en kolumn som tar upp resten av skärmen. Sådär, nu har vi då skapat oss en liten början på det här. Och nästa sak att göra blir väl att skapa lite saker att stoppa in i alla dessa grids som vi har skapat oss. Vi skapar oss en liten textblock där det står skapa ett konto. Den här vill vi ska spänna över 2 stycken kolumner. Det ska vara en bred. Vi sätter en liten marginal på den här, och när vi ändå är igång så tar vi och sätter en liten stor font på den också. Stor fet font för att vara helt exakt. Sen sätter vi igång och skapar lite textrutor till. Vi vill kunna mata in förnamn. Förnamnet ska landa i rad nummer 1, det vill säga en rad ner. Vi vill ha lite padding och lite marginal på den där. Och fontstorleken ska vara standard 12. Så, det var för förnamnet. Vi kopierade där för att få in efternamn och ålder också. Förnamnet, efternamnet och åldern har vi. Nu får vi placera dem rätt också. Vi ska ha en textbox
X där man kan mata in vad man heter i förnamn. Den ska finnas i kolumn 1 och rad 1. Rad 1. Kolumn 1. Och sen så vill vi ha padding, margin och font size på den där också. Så vi kopierar och klistrar in det. Då har vi gjort för förnamnet. Och sen ska ungefär samma sak in under efternamnet. Och åldern också. Så vi kopierar in det där. Där har vi den som gäller för efternamnet. Någon ålder ska vi inte ha på den här när jag tänker efter. Vi ska ha ett förnamn och ett efternamn. Förnamnet ligger på rad nummer 1 och efternamnet lägger vi på rad nummer 2. Så där kan vi titta hur det ser ut. Här har vi en bra början på vad vi vill ha för någonting. Vi kan skriva in saker i rutorna här. Men det är en del saker som återstår. Så vi går tillbaka till vår editor. En av de sakerna som återstår är nämligen en registrera-knapp. Och knappen skapar vi som en button i vanlig ordning. Contenten på den här ska vara registrera. Att man ska kunna klicka på den här för att registrera sig. Vi vill ha lite luft omkring den här knappen också. Fontstorleken ska vara den vanliga. Tolvpunkter tänker jag. Och sen så får vi berätta var någonstans den här ska landa. I kolumn nummer 1 och i rad nummer 3. När man klickar på den här knappen ska något inträffa. Vi skriver att när man klickar på den här knappen så skickar vi det hela till funktionen som vi kallar för button click. Det avslutar knappen, men det som vi dessutom ville ha var ju en liten ny textbox. Och i den här nya textboxen vill vi att ett eventuellt resultat ska komma upp huruvida man väljer att acceptera licensvillkoren eller inte. Så vi skapar oss ett litet textblock som är tomt till att börja med. Däremot om någonting skulle behöva stå där så vill vi att det ska vara ganska så stort och tydligt. Och vi placerar den i kolumn nummer 1. Och i rad nummer 3, eller 4 förresten. Eftersom det här ska vara en ruta där något ska dyka upp så måste vi ju naturligtvis ge den ett namn så att vi kan relatera till den här lite senare också. Så där, nu har vi då gjort det som behövs för den delen. Men det som saknas är ju en hanterare för den här klickhändelsen. Så vi högerklickar på det där och går till eventhanteraren för det. Och vi ser att vi har fått lite kod genererad för oss för att klara av den här uppgiften. Eftersom vi nu har fått funktionen så bör vi kunna provköra det här. Så vi trycker Ctrl-Fn för att se hur det ser ut. Strålande. Vi har två textrutor och vi har en knapp som vi kan trycka på för att registrera oss. Men det vi nu vill ska kunna inträffa är att när man trycker på den här registrera-knappen då ska de villkor som gäller för kontoregistreringen dyka upp i en så kallad modal window, det vill säga i ett fönster som gör att resten av applikationen inte är nåbar förrän dess att man har hanterat det som finns i det här modal-fönstret. Så
Det har börjat bli dags att skapa sig den funktionaliteten. För att göra det så hoppar vi tillbaka till C-sharp. I C-sharp så tittar vi på vår Solution Explorer och här ser vi att vi har massvis med saker i vår Solution Explorer. Vi har vår XAML-fil och så vidare. Det vi vill göra nu är att lägga till ett nytt objekt till vårt C-sharp-objekt eller till vår C-sharp-lösning här. Det vi vill göra är att lägga till en så kallad child window. För att lägga till saker så högerklickar vi på projektets namn och säger add new item. En dialogruta eller om vi för den saken skulle önska en modal window kommer upp där vi kan välja vad det är för typ av sak vi vill lägga till. Här finns ju massvis med olika saker att lägga till. Det vi vill göra är ett Silverlight child window att lägga till. Vi kan kalla det här child window för confirm till exempel. Så vi skapar oss en child window som vi kallar för confirm.xaml. Observera nu att det här är en XAML-fil som alla andra XAML-filer som vi skapar och lägger till. Okej. Vi ser nu att vi har fått en ny fil här, en fil som heter confirm.xaml. Confirm.xaml har, som vi ser här, massvis med funktionalitet redan ifylld. Och om vi tittar under vår Solution Explorer på confirm.xaml-filen så ser vi att vi dessutom har fått en C-sharp-fil genererad till oss. Den här C-sharp-filen innehåller massvis med saker och om vi klickar på den så ser vi vad det är den innehåller. C-sharp har här genererat många stycken olika funktioner som den här child window har. I vissa fall så vill vi naturligtvis skriva våra egna saker, men för det här fallet så fungerar det ganska strålande med precis det som har blivit genererat åt oss här. Vi kan se i våran config.xaml-fil att vi har fått två stycken knappar. De har båda två namn och de har båda två funktioner. Cancel button click och OK button click heter de. Och tittar vi i våran C-sharp-fil så ser vi att vi har fått två stycken funktioner som hanterar den där händelsen. Vi noterar att det vi har skapat oss här kallas för confirm. Och just nu så behöver vi inte titta på just hur den här confirm-dialogrutan ser ut eller hur den beter sig. Vi hoppar tillbaka till våran mainpage.xaml.cs-fil. I den här filen så vill vi nämligen lägga till lite funktionalitet vad det är som ska hända när man trycker på knappen som vi hade. Vi skapar oss en knapp och det är den knappen vi vill skapa lite händelser för. Vi skapar oss en händelse av vi skapar oss en ny instans av det här confirm-objektet som vi precis har skapat oss. Vi kallar den för confirm dialog. Och det som ska inträffa är att vi skapar oss helt enkelt en ny instans av det här confirm-objektet som vi precis har gjort. Och nu kan vi till exempel säga confirmDialog.show. Om vi klickar på knappen så kommer helt enkelt det där fönstret att visa sig. Klart värt att testa. Ctrl-F5 och så testar vi hur det ser ut. Vi ser att vi skapar igång vårt vanliga Silverlight-objekt och trycker på registrera-knappen. Och där ser vi att vårt confirm-fönster dundrar upp med animerad kvalitet och vi kan inte trycka någon annanstans i Silverlight-applikationen i alla fall. Vi kan inte trycka någon annanstans utanför det här än på någon av dessa två knapparna. Vi trycker OK på det där än så länge. Det låter ju som en alldeles strålande början det där, men vi vill ju kunna göra lite mer än sådär. Jag vill ju till exempel kunna ändra utseendet på den här rutan som dyker upp. Så det vi kan göra är att hoppa till confirm-rutan
Och i den här confirm-rutan tar vi och lägger till lite saker. Vi skapar oss till exempel en stack panel i den här confirm-rutan. Och i denna stack panel kan vi lägga ett litet textblock. Läs igenom licensavtalet kan det till exempel stå där. Vi kan ändra lite storlek på den där också. Vi kan säga font size är 12 till exempel och det ska vara fet stilat också. Och sen så tar vi och skapar oss ett nytt textblock där själva licensvillkorerna står. Text är lika med i denna lilla text brukar det dölja sig många saker som man antagligen inte skulle. Sådär, nu blev det en ganska så lång text där, men räddningen finns i att lägga till någonting som heter text wrapping. Text wrapping innebär det att om texten inte får plats på bredden i fönstret så kommer den automatiskt att börja om på ny rad så att säga. Så där, vi har gjort en liten stack panel. Vi kan titta hur det där ser ut. Klickar på registrera-rutan och vi ser att läs igenom licensavtalet. Och det ser ju alldeles strålande ut och vi har tagit ett steg närmare färdigt resultat på den här. På de här knapparna, istället för OK och cancel så skulle vi kunna säga jag accepterar inte. Får nog ändra bredden på den här lite grann också eftersom vi skriver så pass mycket. Och på den andra knappen istället för OK skulle vi kunna säga låter fint. Och nu skriver lite mer på den där också så vi får ändra lite storlek på den också. Ändra lite placering kan vi göra. Provar. Så. Ännu ett steg närmare, men vi vill ju att något ska hända om vi väljer att inte acceptera eller om vi väljer att acceptera de här villkorna. Så åter till vår main page XAML CS-fil. När man då har tryckt här så vill vi då att vi vill kunna registrera den här händelsen och det vi gör är att vi skapar oss en händelsehanterare som tar reda på vad det är som händer efter man har stängt det här fönstret. Det här confirm-rutan som vi ritar upp, den rutan kan ju stängas på två olika sätt. Den kan ju stängas dels genom att någon tryckte på OK-knappen och dels kan den stängas för att någon tryckte på cancel-knappen. Vi vill veta vad man tryckte på i den där knappen och för att göra det så får vi skapa oss en hanterare för det där. Vi skapar oss en confirm DLG, confirm dialog och tar reda på vad det är som händer när den där har blivit stängd. Det som vi vill göra är att lägga till en new event handler och denna event handlern ska då kallas för confirm DLG closed. Det vill säga vi skapar oss en hanterare som vi döper till confirm dialog closed och det är den hanteraren som inträffar när vi trycker på den här. Så jag förresten att jag skrev det här på fel ställe också. Det ska ju skrivas naturligtvis i den här när vi trycker på knappen.
Så, det ska då inträffa när vi trycker på knappen och den funktionen får vi naturligtvis skriva. Den returnerar datatypen void och det som den får som indata är i vanlig ordning en sändare och en lista över event som har inträffat. Det vi vill då ska hända i den här rutan, det är ju det att vi vill få reda på huruvida någon tryckte på OK eller på cancel-knappen i rutan där. För att kunna få reda på det så måste vi ha en länk så att säga till den som har tryckt på knappen. Och den länken får vi genom att skapa oss en sådan här. Vi skapar oss något som vi kallar för en confirmDLG. ConfirmDLG ska ju vara det som har blivit skickat till oss. Vi vill kunna skriva så där. Men det kan vi inte. Vi måste vara lite tydligare med att berätta vad det är för något som sender är för något. För som indata till funktionen så får vi ju sender, men sender är av datatypen objekt, det vill säga vad som helst. Det är bara än så länge vi som människor så att säga som vet att sender är verkligen av datatypen confirm. För att det ska stå samma datatyp på den sidan är lika med som den där sidan är lika med tecknet så måste vi göra någonting som heter en typkonvertering. En typkonvertering gör vi på det där sättet. Vi skriver confirm inom parenteser före ordet sender. Det innebär det att sender i det här fallet som är ett objekt, det vill säga vad som helst, tvingas att vara en confirm-datatyp. Och en confirm-datatyp på den här sidan är lika med tecknet kan vi naturligtvis tilldela en annan datatyp av, eller ett annat objekt av samma datatyp. Så det här fungerar. Så, nu har vi alltså då skapat oss kopplingen där. Så det som återstår nu är att kolla vad man tryckte på. Vi säger if confirmDialog.dialogResult. Om dialogResult var true, då har man tryckt på OK-knappen. I sådana fall så vill vi kunna ändra texten på våran resultruta. Vi säger this.result.text är lika med du accepterade allt. Men om den här confirm dialog-rutan istället var false så innebär det att man inte har skrivit in att man har accepterat avtalet och i sådana fall så kan vi skriva ut en litet meddelande om det där också. Så, jag tycker det här är dags att provköra. Får det bära eller brista? Kontroll F5. Det lutar åt bära i det här fallet. Vi har skapat oss ett litet formulär här med förnamn, efternamn och när vi trycker på registrera-knappen så får vi upp en modal window, det vill säga ett fönster. Det ni inte ser är att jag klickar hej vilt utanför det här fönstret, men det funkar ju inte eftersom det här just är ett modal window. Vi har fått upp en liten text här och om jag nu trycker på låter fint, om jag trycker på låter fint-knappen så du kommer upp texten du accepterade allt. Däremot om jag trycker på jag accepterar inte så kommer den texten upp där. På det sättet då så kan vi då skapa oss ett så kallat modal window, ett fönster som väntar på att man har fått någon input ifrån användaren. Okej eller cancel är standardvarianterna, men eftersom det här confirm-fönstret är en XAML-fil precis som vilken som helst så kan man då naturligtvis lägga till precis vad för funktionalitet som helst i den här.
Det finns en uppdatering av detta modulfönster. Anledningen till att det finns det är att det här modulfönstret skapades av Codeplex-gänget. Så faktum är att det finns ett Microsoft Public License satt på det här med Child Windows. Det gör helt enkelt det att man kan gå till Codeplex hemsida, ladda hem källkoden för hur det här Child Window ska fungera och så kan man då ge det här Model Window precis de properties som man önskar. Till exempel det ska kunna vara förstorbart eller det ska inte vara just ett Model Window utan det ska kanske finnas som en toolbar till ett program som man skapar sig och så vidare och så vidare. Det var allt för den här lilla modulen, så vi fortsätter i nästa modul med lite stilar. Tack så länge!